Bra. Vid förra bokprovningen så konstaterade SBI att det har vuxit fram en ny generation bilderboksillustratörer i Sverige under 2000-talet. Vi konstaterade att det rör sig om en grupp som är födda på 70- och 80-talen. En grupp där majoriteten är kvinnor. De har gått konstnärliga utbildningar av olika slag och att de utmärker sig när det gäller det konstnärliga uttrycket. Då kan man fråga sig vilka konstnärer och illustratörer är det som ingår i den här gruppen? Och varför vill vi kalla just de här konstnärerna och illustratörerna en ny generation? Och hur skiljer de sig från tidigare generationer? Och det är det jag ska tala om här idag. Utgångspunkten när man talar om en ny generation är förstås att någonting nytt inträder och att det här nya får genomslag. Och detta nya inleddes med bilderboksillustratörer som debuterade under tidigt 2000-tal. Emma Adbåge och Lisen Adbåge som båda debuterade 2001 hör till exempel hit. Och här är några exempel ur deras sena, vid det här laget ganska stora produktion. Omslaget till Lisen Adbåges Stor Emma från 2011 ser ni här. En bild ur hennes tredje bok om Kurt och Kio. Kurt och Kio vill ha kul från 2012. Och även omslaget till Emma Adbåges Lenis Olle från 2011. Sara Lundberg är en annan som etablerade sig tidigt. Hon illustrerade sina första böcker redan i slutet av 1990-talet. Men kom ut på ett stort förlag först 2002. Och sen slog hon igenom lite senare kan man säga med En blommas liv från 2008 och Vita streck från 2009. Och med Vita streck så fick hon också en nominering till Svenska författarförbundets debutantpris för barn- och ungdomslitteratur Slangbällan på grund av att det här var hennes första helt egna bok där hon skrev texten och gjorde bilderna. Och just det här med priser är någonting som man gärna tittar på när man ska fastslå om någonting har haft genomslag. Och priser har de här illustratörerna fått i ganska hög grad redan, trots att deras karriärer alltså i många fall är relativt korta än så länge. Just Sara Lundberg tilldelades till exempel den prestigefulla Elsa Beskow-plaketten 2012. Året innan gick den till Lena Sjöberg 2009. Till Lotta Geffenblad, som man kan säga är något av en föregångare till den här generationen. Och 2008 gick den till Staffan Gnospelius. Lotta Geffenblad vann också Bonnier Carlssons bilderbokstävling 2004 med Astons stenar, som ni ser här. Och det var en av de bilderböcker som tidigt visade att det fanns utrymme för nya uttryck i svensk bilderboksutgivning. En annan konstnär som har haft betydelse sannolikt är Joakim Nordström med sina Sailor och Pekka-böcker. Även han har för övrigt också fått Elsa Beskow-plaketten 1999. På senare år har också de enskilda förlagens olika bilderbokstävlingar haft stor betydelse för lanseringen av nya illustratörer. I exempelvis Opals bilderbokstävling 2009 hette en av de två pristagarna Fidelie Sundqvist som vann med sin debutbok Birre, var är du? Som vi ser i mitten här. I Natur och kulturs bilderbokstävling samma år var två av de tre pristagarna Emma Virke och Johanna Hellgren som också de vann med sina debutböcker Mops respektive Lovas och Smulan med texter skrivna av Eva Lindström och Moni Nilsson. Och att de här förlagen genom de här bilderbokstävlingarna släpper fram och uppmärksammar nya illustratörer, det är alltså någonting som har skett flera gånger de senaste åren. Och värt att nämna i det här sammanhanget, alltså när det gäller priser, är också årets Slangbällan-pristagare som är en ung illustratör, Klara Persson, som debuterade 2012 med bilderboken Molly och Sus. Kort innan Klara Persson fick det här priset så hade också boken Molly och Sus blivit utsett till årets svenska bilderbok av Krumelur, Föreningen för unga ord i norr, och fick då därmed priset Snöbollen, ganska nyinrättat pris. Det har delats ut en gång tidigare. Så vi ser alltså att de här nya illustratörerna får priser. De har också uppmärksammats flitigt i pressen. Och förlagen förefaller generellt och kanske framförallt de 3-4 senaste åren att visa allt större intresse för att ge ut deras böcker eller att anlita dem som illustratörer.
Det är svårt att avgöra vad som är hönan och ägget här, men man kan bara se på mängden. Det står klart att det är väldigt mycket nya illustratörer som syns på både små och stora förlag. Förutom då Klara Perssons debutbok som gavs ut på det lilla förlaget Urax, så har vi andra exempel från 2012 års utgivning. Matilda Ruta debuterar med Mirja och pojken i det rosa huset med text av Sofia Nordin på Rabén & Sjögren. Bonnier Karlsson ger ut Resan till världens farligaste land med text av poeten Malte Persson, en lång dikt, och som då är illustrerad av Rui Tenreiro, som är en ny illustratör i här i debutboken. Nu har jag nämnt flera namn här, men inte på något sätt alla. Ingen nämnd, ingen glömd brukar man säga, men jag måste ta risken att faktiskt presentera en lista här. Här finner vi alltså Emma Adbåge, Lisen Adbåge, Siri Ahmed Backström, Magdalena Kavalin, Karin Suren, Klara Dackenberg, Staffan Gnospelius, Johanna Hellgren, Sara Lundberg, Jörn Smällgren, Klara Persson, Matilda Ruta, Lena Sjöberg, Fridolin Sundqvist, Rui Tenreiro, Emma Virke, med flera har jag lagt till som en brasklapp. Om jag har glömt någon som ni efter den här presentationen tycker borde ha varit med, så får ni gärna skälla på mig i pausen. Då är ju frågan, vad är det som gör att vi kan tala om de här illustratörerna som en ny generation? Och som jag nämnde förut så är de födda vid någorlunda samma tidpunkt. De har utbildat sig vid någorlunda samma typ av skolor, vid någorlunda samma tid. Mer än hälften av dem har faktiskt utbildat sig på Konstfack här i Stockholm. Ytterligare några på Kungliga Konsthögskolan, också i Stockholm, eller Högskolan för design och konsthantverk i Göteborg. I några fall rör det sig om andra utbildningar. Lisen Adbåge och Emma Adbåge har till exempel gått serieskolan i Hofors. Och många av dem har också gått liknande utbildningar utomlands eller förberedande utbildningar i Sverige. Nyckelviksskolan är till exempel vanligt förekommande, men jag har bara listat de längsta utbildningarna i den här listan. Så det är alltså yrkesutbildade konstnärer och illustratörer vi har att göra med. Men det är egentligen ingenting nytt. För det är faktiskt majoriteten av de bilderboksillustratörer som har varit verksamma sedan tidigare också. Så primärt är det naturligtvis det konstnärliga uttrycket vi talar om när vi pratar om att det är någonting nytt som har hänt. Men utbildning och födelsår har ju ändå betydelse i det här fallet, eftersom det är omständigheter som formar individer i en viss riktning. Genom att flera av de här illustratörerna också har utbildat sig utomlands och kommit i kontakt med andra typer av bildmiljöer, så har de också den vägen kunnat föra in nya stilinfluenser i den svenska bilderboken. Men inte heller konstnärligt så är det någon lätt uppgift att svara på vad som utmärker den här generationen. För konstnärligt spretar det. Och det är inte minst svårt att sätta ord på vad man upplever som nytt i uttryck, tilltal, stil och teknik. För några dagar sedan när jag skulle berätta för en person vad jag skulle tala om här idag, så sa hon: det är de här fulsnygga bilderböckerna, eller hur? Och det är ett sätt att se det som det faktiskt ligger någonting i. Men någon annan som tittar på andra aspekter skulle kanske komma fram till en annan slutsats. Så det jag ska göra här nu är att presentera en av säkert flera möjliga tolkningar av vad som utmärker den här generationen konstnärligt. Och då är det värt att komma ihåg att det är den sammantagna bilden som ger det här resultatet. För isolerat så utgör det jag tar upp här egentligen inte någonting nytt. Ett drag som går igenom hos många är det naivistiska. Och det ser vi ett exempel på här i Siri Ahmed Backströms Lilla fjället, som är utgiven 2011. Det var en del av hennes examensarbete vid Konstfack. Och naivismen, för er som eventuellt inte känner till den, är en konstriktning som blev populär bland svenska konstnärer omkring 1910. De här naivistiska konstnärerna var utbildade. Men de strävade efter ett uttryck som låg nära barnets och den folkliga kulturens, eller folkliga konstens. Man ville helt enkelt återge världen med ett barns ögon, eller en oskolad persons ögon.
Och som ni ser i de här bilderna så ligger det här väldigt nära ett barns sätt att återge människor och objekt i bild. Vi kan till exempel titta på trästammarna här eller hur granarna har skildrats. Den naivistiska konsten är alltid föreställande och den berättar ofta en historia. Och det ser vi också på bilderna här. Det är tydligt att Siri Ahmed Backström vill skildra en promenad. Det finns åtskilliga exempel på naivistiska drag även hos andra av de nya illustratörerna. Åsa Lind och Johanna Hellgrens mormors sjal från 2010 års utgivning är ytterligare ett exempel på det. Här ser vi den naivistiska bland annat i det här lite obestämbara kattdjuret till höger i bilden. Jag vet inte om ni har läst mormors sjal, men där är det en tankar och en fantasilek som har betydelse. De här två barnen leker under mormors sjal. Och den leken står i fokus i ett antal av uppslagen i den här boken. Och där är det väldigt tydligt att det naivistiska är framträdande. Och det finns även en upplösning av perspektiven på de här uppslagen som vittnar om att det är väldigt medvetna val som Johanna Hellgren gör. Här är ytterligare ett par bilder från den boken där ni ser flera sådana drag. Och i det här fallet är det också värt att lägga märke till färgskalan som i den här boken är intensifierad under barnens tankeutflykter, vilket vi också ser i många andra bilderböcker. 2012 är Johanna Hellgren också aktuell med Blixtslukaren med text av Jonathan Brännström. Och jag visar en bild från den också för att visa konsekvensen i hur hon arbetar. Ytterligare ett exempel då på det naivistiska är den bilderbok som jag redan har nämnt av Klara Persson, Molly och Sus. Där det här inte bara finns i bilderna utan också i sättet att berätta i texten. Ni ser inledningen här, jag vet inte om ni kan läsa, jag ska läsa högt. En dag föddes två barn. Två barn på en och samma dag. Från början var de små och sen blev de större. Hela tiden var de tvillingar. Håret hade också alltid varit som det var. Det här tycker jag är ett mycket tydligt exempel på hur Klara Persson i texten försöker lägga sig väldigt nära ett barns röst. Det finns en slags barnlogik i det hon säger här. Flickorna Molly och Sus har alltså den egenheten att de sitter ihop med flätorna som födseln och det här skapar en del problem. De blir ganska irriterade på varandra efterhand och till slut så klipper Sus av flätorna och då ger sig Molly iväg. Det här är en tredje bild och som ni ser i de här tre bilderna så är det naivistiska draget genomgående i den här boken. Så här såg alltså årets bilderbok 2012 ut enligt föreningen Krumelur. Och vill ni titta närmare på den och veta hur den slutar eller Johanna Hellgrens böcker eller någon av de andra titlarna från 2012 som jag har nämnt eller kommer att nämna så finns de uppe i biblioteket i utställningen som ni alltså har möjlighet att se pausen och fram till den 18 april på bibliotekets öppettider. Någonting annat som kännetecknar den nya generationen är att de blandar tekniker, gärna i collage på papper eller digitalt. Staffan Gnospelius använder olika typer av grafiska trycktekniker på papper som han sedan färgar in. Exempel på det ser vi här i Simma lugnt Mörten Måd från 2009 med text av Stefan Kasta. Den utspelar sig under vattenytan som ni ser. Och för att fånga den miljön med det här gula skimret från solljuset som tränger ner eller det gröntonade dunklet från vass och sjögräs så arbetar Gnospelius med etsningar som har färglagts i efterhand med tunna laveringar. Och över det använder han krita och täckande färg i detaljerna. Jöns Mellgren tillhör de som bygger upp sina bilder som collage, även om man ibland måste titta väldigt noga för att upptäcka det. I Sigrid och natten, som är en alldeles ny bok från 2013, är det många element i bilderna som är försiktigt utskurna i papper. Och sen har en del av detaljerna gjorts med tunna pennstreck.
En som arbetar med digitala collage är Emma Virke, vilket till exempel syns i flickans klänning här på omslaget till brevet till månen från 2010 och i marken på de två andra bilderna från samma bok. Virke har beskrivit hur hon intresserar sig för strukturer och samlar på ytor, intressanta ytor som hon stöter på. Hon kan till exempel skanna in eller fotografera av en bit matta och så kan hon använda det någonstans i en bild. I debutboken Mops, som jag nämnde tidigare, så består till exempel hundens hår av garn som hon har fotat av. Kraftig kolorit och design- och formmedvetenhet är också något som har uppmärksammats hos många av barnboksillustratörerna. Och framförallt det faktum att flera närmar sig 1940- och 50-talens estetik, eller för den delen 1960- och 70-talens. Retro har blivit ett inslag både i form av detaljer i bilderna och som genomgående stil. Här ser ni hur Emma Adbåge använder retrodetaljer i sina interiörer i Lenis Olle. Och vi kan bland annat ana ett ärv från Stig Lindberg i mönstren på textilierna som ni ser här. Den som har retro mest genomfört i sin stil är kanske Lena Sjöberg, vars bilder andas ett 40- eller 50-tal med mjuka, pastelliga nyanser och siliga linjer. Det här är två bilder ur hennes småbarnsbilderbok Vad har du bakom ryggen från 2012. En bok där olika gestalter håller något bakom ryggen på bilden på uppslagets högra sida. Och sen måste man vända blad för att få veta vad det är. Är ni nyfikna? Okej då. Därmed är vi framme vid den sista och kanske viktigaste punkten. Det som mer än någonting annat utmärker den här generationen. Och det är det måleriska och åldersöverskridande i bilderna. Illustratörer och konstnärer som Karin Syrén, Sara Lundberg och Fideli Sundqvist arbetar med måleriska uttryck och pastosa tekniker. I till exempel den här bilden från Sara Lundbergs och Ulf Starks Jakob Tokstollen från 2012 ser man de kraftiga penseldragen och hur den tjocka färgmassan betonas. Sara Lundberg hör också till de som blandar tekniker. Och i den här boken, den andra boken om Vita streck och Öyvind från 2011, så ser man hur den tjocka färgmassan samsas med akvarell på flera uppslag. Ett annat exempel på en bilderbok där det måleriska uttrycket och den pastosa färgen är utmärkande är Karin Syréns och Håkan Janssons Paraplyresan från 2011, som vi ser ett uppslag från här. Och ni har nu redan sett ett antal bilder som har ett åldersöverskridande anspråk, det vill säga de kan verka avsedda lika mycket för en vuxen publik som för barn. Vissa av de här illustratörerna skapar, skulle man kunna säga, bilder utan att kompromissa på den punkten. De tycks vara övertygade om att barn kan ta till sig och uppskatta även de uttryck de har i sina bilder för vuxna. Vilket då får följden att de i sina bilderböcker använder samma tekniker och bygger upp bilder på samma sätt som de gör i andra sammanhang. Ibland är det faktiskt så att det överhuvudtaget inte går att skilja på vilka bilder de har skapat för barn och vilka bilder de har skapat för vuxna. Den skillnaden är upplöst och tror jag många gånger helt ointressant för illustratören eller konstnären själv. Som konsekvens av det då så väjer de heller inte för svårtolkade element eller rent av abstrakta element i bilderböckerna. Ett par exempel på det hittar vi i Magdalena Cavallins och Clara Dackenbergs bilder. Här ser vi till att börja med två bilder ur Magdalena Cavallins och Malin Axelssons Mitt liv som detektiv från 2010. Och vi ser att det både är en mörkare färgskala och ett annat formspråk än vad vi ofta ser i bilderböcker för barn. Här finns också element i bilderna som vi inte ofta ser där, återgivna på ett sätt som mer andas vuxen estetik. Den piprökande damen och en man som avlossar en pistol till exempel i bilderna till höger. Här är ytterligare ett uppslag ur den boken som har just de här svårtolkade inslagen som jag nyss nämnde.
Ett annat exempel är Magdalena Kavalins och Mikael Kavalins Gå inte fel kamel från 2010. Där vi också finner en dämpad färgskala och ett formspråk som vi inte har varit så vana vid att se i svenska bilderböcker i någon högre utsträckning. Detsamma gäller Clara Dackenbergs och Johan Gardfors Nu eller kanske Mu som gavs ut 2010. Och det här är den sista bilden jag ska visa från de nya illustratörernas böcker. Med de här exemplen så har jag alltså försökt visa att flera i den nya generationen har samma formspråk i sina bilderböcker som de har i sin konst riktade till vuxna. Vilket innebär att de estetiskt befinner sig lite vid sidan av det barntillvända formspråket som finns i mycket av den svenska bildestetiken för barn. Därmed för de in någonting nytt och vidgar kanske också föreställningen om vad som är bilder för barn. Om ni efter den här bildkavalkaden fortfarande inte känner er övertygade om det, så kan jag göra så här. Så får ni se skillnaden. Det här har varit ett försök att teckna en utveckling som ligger mycket nära i tiden. Och som alla vet så är det väldigt svårt att beskriva ett historiskt skeende som man själv befinner sig i. Vad som i själva verket kännetecknar vår tid, det vet vi som regel inte förrän vi har fått distans till den. Men icke desto mindre så tänkte vi fortsätta den här diskussionen den 16 april närmare bestämt. Då Johanna Hellgren, Sara Lundberg och Emma Virke kommer hit till SBI för att medverka vid ett kvällsprogram om den nya svenska bilderboken. Och då fortsätter vi prata om det jag har talat om här idag. Och så får vi höra vad konstnärerna själva har att säga om det här. Ni är alla välkomna då.